Så nu är vi tillbaka med en ny video, och i den här videon så ska vi egentligen försöka få lite färg på grejerna. Och som ni såg i en tidigare garagevideo så har vi bytt hela lykthusen här till 80-tal. Så nu går det faktiskt att skruva fast lyktorna, det har du inte gjort förut. Så nu ska vi göra ett jätteroligt arbete här. Och det är att slipa allt det här och sen få färg på det. Och vi ska ju måla om allting. Vi ska inte bara måla det blåa, vi ska måla allt. Så det vi ska göra det är väl egentligen att sänka ner växellådan lite, täcka över den, skruva bort slangarna till styrservon och vad heter det? Plus genomföringen. Och sen ta bort skärmarna och sen börja slipa lite då. Först ska vi spackla. Eller vi slipar lite först och sen spacklar vi. Och det är för att få sånt här ganska jämnt. Och sen så ska vi lägga en, vad heter det? Karosserikitt ska vi lägga här. Över svetsen. Så att det kommer bli som en rand här. Och det vill jag ha, bara för att det ska hända någonting. Annars ser det så jävla slätt och konstigt ut. Nu är det förberett. Nu är det förvandlat. Så nu kommer vi runt den här. Viktigast. Nu ska vi göra rent allting. Kanske vi ska slå in den där som vi gjorde på den andra. Vi slår in den där och ut med den. Sen gör vi rent. Sen slipar vi. Sen målar vi. Eller vi ska inte slipa ordentligt. Vi ska spackla just det. Vi ska matta ner i alla fall. Quick fix. Sen har vi ett paket. Men det är typ svinlänge sedan. November. December någon gång. Så knappt jag kommer ihåg vad det är. Färg. Volvo 189. Känner säkert många igen. 3049 för det här skiten. Här är det vi ska använda för att matta ner klarlacken som är där nu. Så den kör vi med. För att vi behöver inte gå längre ner, för det gjorde vi förut. När vi gjorde i ordning den förr i tid. Och sen har vi lite maskeringsfilm, kan vi klä in bilen med. Så slipper den bli skitäcklig. Men vi gör rent allt först då. Sen slipar vi. Och spacklar. Nu ska vi matta ner hela motorutrymmet så här. Se att det är matt och gött här. Så färgen fäster. Så nu lägger vi på så att man får lite flashbacks tills man var ung. Spackel, det luktar på traktor. Det vet ju alla. Måste blanda nytta över hennes stenar. Vi har i alla fall fått på. Här. Här. Och på tornet där. Så nu har spacklet torkat. Och det är väl bara att fortsätta att slipa. Slipa och slipa. Vi har gjort dit till växellådan. Så
Så nu ska vi göra hela den där biten. Och sen få ner spacklet. Och sen är det här tornet kvar. Sen är det bara att göra rent och spraya färg, tror jag. Det ska bli så jävla gött att få på ny färg på det här. Jag har väntat alldeles för länge egentligen och haft det svart och guld. Och jag har aldrig varit riktigt nöjd med den här färgen heller. För att själva motorn poppar inte i motorrummet. Det vill jag att den ska göra. Sen har jag väl inte haft så jävla rolig motor förut heller. När jag åkte M60. Men ja. Vi har ju inte åkt om det än heller. Så vi vet inte om det fungerar. Oj, oj, oj. Nu har allting slipat och jag har förberett tejp. Så här ska vi lägga den här remsan då, som det är tänkt. Så det händer någonting. Så det blir nog bra. Så då ska jag använda den här som jag har fått tips om. Och hoppas att det kommer fungera som jag vill. Så jag tror att jag ska öppna botten på den här faktiskt. Och pensla om det inte är för hårt. Nu ska vi äntligen lägga på lite grund där. Fill primer. På alla synliga plåtdelar. Och sen ska det torka 2 timmar. Tror jag. Och sen ska vi slipa lite. Och sen kan vi lägga färgen. Vill du torka den här? För det tror jag fan inte jag har gjort. Jävlar vad gamla rinningarna kommer fram med en ljus färg. Gör vi rätt nu? ECG och Dual MTV. Jag vet inte, för jag bryr mig inte heller. Kör bara. Fan, det här går ju asfort. Här har vi färgen vi ska använda. Volvo 189 vit. Polar White.
hoppas ingen ska granska det här mot rummet sen. Här är prova då. Se vad som händer. Kladdig.
nya kameran. Kladdig. Sådär någonting. Nu är det faktiskt typ helt färdigt här. Och jag har börjat montera lite fina grejer som vi var hos lackteamet och gjorde ordning. Mer om det kommer i nästa video. Sen när jag började montera lite små saker så som crashtanken till VW-sventen, bromsservo och sen mer om det här också kommer. Vi har nylackad balk och sen har vi gjort i ordning allting jag och Kim med bromsskivor och sånt där då. Så allting ser fräscht ut. Så det som ska göras här inne nu då är att måla svart. Och samma här bak har vi gjort i ordning bromsskivor samt måla hela axeln svart då. Det blir fräscht och snyggt. När det blir vitt istället för svart. Det är säkert många som gillar det där flakade jag hade. Det gjorde jag också, men det lyfte inte fram själva motorn. Och därför så gjorde vi vitt. Och det här ser lite gult ut. Och det är för att det är Volvos 189 kulör. Och den är ju inte kritvit som folien och det ska vara, utan den är ju lite gulare. Och jag trodde att den skulle vara vitare, men det är den tydligen inte. Så jag har fått bra ordning här inne. Och som ni ser här i bakgrunden så har vi nya motorn. Mer om det kommer också i nästa video. Det händer så sjukt mycket nu. Gå in på fmedia.se, shoppa din merch som du vill ha. Och ja, hemsidan är påfylld till bredden. Så får jag tacka för den här videon och tack för all support. Och skriv vad ni tycker om vitt motorrum. När motorn kommer i här så kommer det poppa som fan och det kommer se så jävla bra ut. Och där kommer ni få skåda. Mer än så säger jag inte just nu. Tack för att ni har tittat. Vi hörs. Hej.